Väl till en så är vi i bjudna till detta vän som heter Risotto i Risotto. Och här äter man inte pizza, man äter inte lasagne. Man äter inte pasta eller gnocchi eller stracciatelle. Nej, vi äter... Jag måste säga det på spanska. All right, Marcus, you know. Thank you.